Så mycket motvind i livet strävar oftast efter framgång. En gång krigare, alltid krigare. Se till att aldrig vika ner. Här är hans historia. När det kändes som att den mörka tunneln aldrig tog slut. Han har haft självdestruktiva tankar men valde att stanna. Det var en gång en kille som var ifrån storstan ut i sena kvällar. Drifta pengar och sket i vad andra sa. Ville sköta sig bra men var ärad från han var liten. Svårt att vara normal när pappan slår han hela tiden. Försökte ta hjälp, gå till socialen, förklara. Men vi har inga bevis, var det enda som de svarar. Inte konstigt, han hamnade i dåliga kretsar. Där kompisar tänkte pengar, guns och skottsäkra västar. Tappar känslan, förlorar empati. Alkoholen blev inblandad och tog en del av hans liv. Fastnade en massa skit, allting blev bara fel. Slog första bästa på käften för att visa sin manlighet. Hade känslan av att vara kungen i stan. Adrenalin junkie, pushar brorsan nära sin grav. Men han kämpade klart, löpte amok mot sin el. Samma tankesätt som andra, det händer inte mig själv. Alla murar som byggs upp rivs ner. Och ingen verkar vara på din sida. Du kämpar bara mer och mer. Men kommer ingenstans på att kriga. Det enda du vill och tar dig fram till slut. Men faller ändå baks. Nu söker du ljus i din sista minut. Allting raserade, 8 månader själv. Han flyttade från stan och stubinen den tog slut. Tappade all sitt krut, fick bara smaka asfalt. Nya framtiden att se fram emot var en kall anstalt. Socialen kollade på att tyckte gott i princip. Hans mamma fällde en tår när hon hört han var efterlyst. Han hade inga som helst planer på att bli tagen. Men som ni alla vet, kommer till slut den dagen. Han satte på sig masken, spelade iskall. Fick tugga några gånger men stod upp som en man. Förlorade tillit, förlorade empati. Stängde av från verkligheten, från vänner och familj. Han hatade världen, skrek fuck kärlek. Och pushade bort alla som ville visa närhet. Fuck glädje, en avtubbad soldat. Svårt att vara normal när själen var full utav hat. Alla murar som byggs upp rivs ner. Och ingen verkar vara på din sida. Du kämpar bara mer och mer. Men kommer ingenstans på att kriga. Det enda du vill och tar dig fram till slut. Men faller ändå baks. Nu söker du ljus i din sista minut. Livet som soldat. Efter 8 månader släpptes han till slut. Och han driftar inte längre på det sättet som förut. Nu är det enda som han laddar sin mobil. Har funnit tillbaka kraften och kämpar med sin musik. Funnit tillit, funnit sin kärlek. För första gången så kan han nu uppleva glädje. Men jag kan lova dig, det vart en riktig kamp. Min historia hur jag gick från liten pojke till man. Alla murar som byggs upp rivs ner. Och ingen verkar vara på din sida. Du kämpar bara mer och mer. Men kommer ingenstans på att kriga. Det enda du vill och ta dig fram till slut.